värsta, vet du vad det är? Berätta. Servitutet. Vilket servitut? Det vet du väl, vägservitutet. Min pappa körde ju alltid över Lars-Inges marker för att komma till åkrande längst bort. Och det finns papper på det sedan urminnes tider. Men nu har någon lagt sten och bråt på ett gammalt badkar i grinhålet, så det går inte att komma fram längre. Och det retar mig något oerhört. Sen urminnes tider har gårdarna vid ån varit sammanbundna med en väg, så att trägna armar kunnat nå den kortaste vägen mellan åker och tyg. Där generation efter generation bröt bröd ur marken med möda och svett. Men nu blåser andra vindar, nu nonchaleras lag och rätt. Någon har tagit sig för att lägga bråte och sten på mitt servitut. Nu kan jag inte ta mig ut med motordrivet fordon när jag ska plocka nattviol att sätta på bordet eller på någon stol eller annat jag behöver, som att slå kaninens klöver. Mitt servitut är kreverat, mitt servitut är registrerat hos inskrivningsmyndigheten och namnet är i ett kartor. Men Lars-Inge Olsson kan inte se det på sin dator. Han säger det har gått ut. Detta gör mig så rasande att jag måste brista ut. Mitt servitut, en väg, absolut, som nu tagit slut, mitt servitut. Servitude!